en spela noten. Ja, men goddag och dagarna tillbaka på lite mer live commentary. Och det är på Titanfall faktiskt. Mer Titanfall. Min andra commentary, live commentary på Titanfall själv faktiskt. Och ja, jag kör lite nutrition. Typ TDM kan man säga att det är. Ska vi se. Dö. Dö ground. Vad fan gör ni uppe på tak? Jag sitter inte där teamet, lägg av. Vi måste vinna det här. Vi gör det också, fan nice. Woo. Flyg iväg. Okej. Ska vi se. Vad fan gör alla uppe i huset? Bara här de tycker om att vara tydligen. Ja, världens bröst. Ja, vilken bra C4. Jag kan inte slänga C4 längre. Whoop, ground, whoop, nej. Sitter jag dog av en... Nej, jag dog av en ground. Vem fan dör av en ground? Det är typ det sämsta man kan göra. Det var jag som klarade av den tydligen. Ska vi se. Han är där uppe till mig. Han är där uppe. Kom igen. Efter honom. Haha, loser. Okej. Nej, kom igen Spider-Man upp hit. Så ja. Alltså, så sparkar han mig. Okej, bra. Okej, det var faktiskt bra kick, jag måste säga det. Rena jävla Jackie Chan, den där snubben alltså. Men seriöst? Okej, nu kallar jag in min Titan. Fuck this. Dags för massförstörelse med robotar. Let's go. Okej, okay, osynlig. Ni kan inte se mig. Okej. Okay. Vänta nu där, ska jag bara mosa det alldeles strax här. Nej, kom tillbaka hit din fegis. Doom Titan, motherfucker. Han är här någonstans. Ja, okej. Okay. Visst, smart. Klättra upp här bak. Bitch. Kan inte göra så. Okej, okay. Titan mosa på. Låter han gå runt själv. Låter han göra jobbet. Fan tog han vägen. Okej, flyg. Jetpacks. Kom igen, jetpacks. Är det verkligen så kort man kan hoppa? Det kommer inte jag ihåg. Eller ja, kort är det inte om man jämför med andra spel. Whoop. Whoop. Nej. Fan. Ja, ja. Han har en C4. Jävlar, det är kaos här. Kom igen. Mosar robotar mot mänskligheten. Shit, han flyger över taken, han flyger över taken. Var beredda. Han tar 7 mag också, var beredda på det också. What? Okej. Okay. Okidoki. Fan, har de Titan igen, det går ju inte, kom igen. Alltså jag vill ha ett game mode som utan Titans, alltså det ska bara vara soldater mot soldater vill jag ha. Då skulle det här spelet vara mycket roligare. Så jävla trött, har de nerfat den här eller? Den är typ sämst. Kom igen, upp, upp! Så ja, det duger väl antar jag. Okej. Okay. Var är takfånarna någonstans? Var är de? Åh! Oh. Ground C. Challenge complete. Yeah. Åh fan, assist, det är lugnt. Defeated, bra, bra. Whoop. Ja, ja, jag får döda lite grounds. Dags för oss att fly, snubbar. Dags för flyning. Whoop. Okej, ni vill fan inte dö. Tänk inte spectator när folk flyr. Kom igen, Spider-Man. Spider-Man. Whoop. I am the Green Goblin. Tydligen så är det Green Goblin, okej. Okay. Jag pratar med mig själv, typ som att jag är två personer, det är ganska konstigt. Whoop! Whoop! Naja, fuck off, okej. Okay. I alla fall, jag hoppas in den här live-kommentarien. Det är Titanfall, jag är ovan som vanligt. Jag kör inte att spela så ofta längre. Men det kommer klart komma mer Titanfall och andra live-kommentarier som skit i framtiden. Det kommer bli riktigt nice. Inte skit så, utan det kommer bli... Ni fattar, det kommer bli nice. Jag hoppas in den här videon helt enkelt. Så får ni ha det så bra, så hörs vi i morgon igen. Hej då.